Fasaden till Biskopsgårdens bibliotek är utsmyckad med välvda bågar. Det finns även reklam från en närliggande affär. I bilden går en person med barnvagn följt av ett barn på cykel. En person med keps, rosa hår och kläder som går i brunt och svart står med en telefon i handen. I bakgrunden ser vi fönster och bokhyllor. Gråt, gråt, gråt. Den vilar i mitt hjärta. Den har stannat där för länge. Ofta. Ibland vill den inte komma ut trots att den vill det så himla mycket. De sa, när man är stor måste man vara stark. När man är liten måste man acceptera sin litenhet. Alla sa jämt så, även om de inte ens sa något. De följde bara blint de osynliga reglerna som en hamster i ett hjul. Som om de hade fastnat i en evinnerlighetsloop. Jag kände för mycket. Alltid för mycket. Lyssnade för lite. Pratade för mycket. Älskade för mycket. Grät för mycket. Var för mycket. Inte tillräcklig. Alltid fanns det någonting jag kunde bli bättre på. Nu står gråten mig upp i halsen. Den vill inte flöda längre. Jag har trillat in i vakuumet tillsammans med hamstern. Tvingas som en av två som inte får plats om att samsas i hjulet. Jag slängdes till sist efter många försök att överleva ut i det fria. Men någonting sa mig att jag inte klarar av att hålla emot vakuumets kraft. Till sist gav jag upp och landade bredvid. Yrvaken och snurrig och av förvirring satte jag mig upp för att gömma mig i det trygga hörnet. För att lugnt betrakta omvärlden och samla kraft. Jag insåg. Jag kan inte följa. Jag vill inte följa. Jag vill bara vila, få vara en liten stund nu. För kraften är slut och gråten den kommer. Som efter regn kommer solsken. Jag insåg, jag kan bara tillåta, bara förlåta, inte kontrollera. Måste bara få vara, få hänge mig en liten stund. Andas, födas, dö, vakna. Jag insåg. Det de verkat vela verkar inte stämma för mig. Det de verkat kunna är inte saker jag kan eller vill kunna ändå. Det de verkat vela är inte de själva. Det de verkat följa bär inte på svaren, i alla fall inte för mig. Jag tänkte, kanske finns det saker de inte ens hunnit reflektera över i allt det som driver dem framåt. Kanske är det till och med farligt att sluta känna helt och hållet. Att inte våga tillåta ett större omfång. Jag tänkte, vad är det vi inbillar oss att vi har kontroll över egentligen? När vår egen existens inte ens är en flugskit värd i förhållande till universum. Ensamma i våra parallella egobubblor dansar vi en flugskitsboogie med ben som vi inte ens kan ha kontroll över utan tyngdlagen. För det är väl så att utan magnetism finns inte Tellus. Utan solsystemet finns inte vi. Vakuumet blir som svarta okända hål i rymden. Och på andra sidan, de svarta hålen, verkar det inte finnas någonting. Sägs det i alla fall. Jag undrar än idag. Varför är det då så viktigt att följa en konstruerad evinnerlighetsloop? Är målet att vi ska bli som de svarta hålen? De säger, när man är stor så måste man vara stark. När man är liten måste man acceptera sin litenhet. Jag accepterar att allt är utom min eller någon annans kontroll. För att om man ens kan inbilla sig att man är en flugskit värd mot universum, gör det per automatik att man har hybris.